Men, man håller på och dricker. Ja. Och välkomna till Duvan och listan än en gång. Idag har vi gäst här, Joel. Ja. Ja, det här blir krångligt. Ja, ja. Vad ska vi lista idag, Joel? Vi ska lista något så härligt som tecknad film. Ni har ingenting emot att jag slår med den här, eller? Jag har tagit hand om den här nu. Det är jag som skriver. Liksom, eller är det ni som skriver? Första filmen på den här listan är den Oscars nominerade Spirited Away. Okej, och där måste jag direkt säga det. Jag måste skriva först. För att du vet inte hur vi ska ha det här, eller hur? Bra gjort. Vad är det för penna vi har hittat? Jag bryter här. Spirited. Ja. Så ska det vara ett streck under den? Eller? Precis, ja, dra ett helt streck. Får köra den här, varsågod. Nej, du kan få skriva. Nej, nu tänkte jag säga Toy Story, men det är ju den första. Så herregud, du kan inte hålla det, det finns en! Jag tror vackert på det. Jag slänger in Djungelboken. Ja, absolut. Det där Bernard och Bianca. Det finns väl två? Ja, tvåan är mycket bättre. Ja. The Rescuers Down Under. Ja, den tar vi! Den tar... Det är den bästa scenen när de kommer till läkaren och han har gummihandskar. Det är exakt så här. Ah! Det sved! Lägg in det! Ah! Det sved! Kolla det exakt! Lägg in det. Okay. Bernard Bianca. Men nu får du täcker mig för mycket. Bara backa ut! Så, nu är jag i bild. Vi kommer på något som inte är Disney också. Det är bra. Ja! Här kommer du gilla mig. Ja, okej! Ge mig. Prinsen av Egypten. Ett mer storslaget Egypten än min fars. Ja, just det. Moses. Vill ni veta en grej? Ja. Sonen till faron där. Ja. Min bästa kompis, Jörgen. Nej! Mm. Mina rikedomar strålar i vår månes bleka sken. Allt som jag kan önska. Ljuvliga parfymer salar i den vackraste av sten. Allt som jag kan önska här i mitt hem. Om jag säger svärdet i stenen. Jag ska introlåten i den, det går ju. Om en sång om ett England en gång. Och nu var tappra män. Jag får aldrig sjunga, folk säger käften. Ja, här får du sjunga. Ja, varför säger jag det för? Därför att jag sjunger hela tiden. Aha. Ni kommer märka. Vi kommer klippa bort allt. Nej, men vad kan? Stenne. Vad ska vi skriva någonstans, våra betyg? Men här, där! Var ju... där. Bra musik, bra tecknat. Aristocats. Oh! Lyssnar ni? Ja. Pokémon-filmen. Mew versus Mewtwo. Mon. Totoro. Inokio. Folk kommer bli galna på som inte typ slänger in Lejonkungen. Ja, men den tycker jag ska med. Ja. Amen. Finns någon mer som är så här? Ja. Kan du inte börja här? Nej, det kan jag inte. Det måste vara i mitten. Jag står center. Min text är center. Jo, tack. Ja, men nu har vi förverkat vårt Disney-kort. Ja, ja, ja. Nu får vi hjälpas åt här att hitta en film som inte är Disney. Oh, Carl Bertil Jonssons julafton. Carl Bertil Jonsson. Ja, mycket bra. Då har vi alltså 10 stycken otroliga tecknade filmer. Vi har Spirited Away. Nej, ja, det börjar väl med. Då har vi 10 stycken otroliga. Titta på svärdet. Kolla på svärdet, titta på det. Det är tydligt. Då har vi 10 stycken tecknade filmer som inte animerade. Och de är Svärdet i stenen, Spirited Away, Djungelboken, Banner Bianchi i Australien, Prinsen av Egypten, Aristocats, Pokémon, filmen om någonting, Totoro. Vad står det här? Lejonkungen. Och Carl Bertil Jonssons jul. Etta, det är det finaste betyget du kan ge. Det är som golf. Så lite poäng du får, desto bättre film är det. Varför inte tvärtom? Det blir lättare. Nej, det är så bara. Kom inte men här och... det blir ju lättare om vi bara ger poäng. Kom inte här och förstör. Är det 1-10? Ja. Kan vi inte ändra det bara för den här gången? Nej, men i ett lopp.
Vill man komma etta? Jag vet, men det, jag fattar precis vad ni menar. Men det är liksom, ska man en 10-poängare för ett fint hopp? Det är ju, ni har ju gjort det svårt för på det sättet. Poängsystemet är ju fel. Fel? Det men, du, jag tycker du ser rätt men, fel. Okej, okay, vi kan köra på det här. Säg det till alla våra 127 tittare. Ja. Alla på våra avsnitt varje gång. Min tia, jag tycker om de flesta av de här filmerna. Men jag tycker inte så mycket om den här. Har du sett den? Pokémon. Ja. Har du sett den? Har du pennan? Ja, jag har sett alla. Ja, och vad handlar Pokémon-filmen om? Men det tänker jag inte säga. Min nia, ja, det får inte mer än så. Alltså det är näst sämsta, just det, nia. Ja, precis. Slut. Ja, men ja, det är fan svårt när det är så här komplicerat. Jättebra filmer på den här listan. Ja. Jättebra filmer. Jag kommer sätta Djungelboken på nia. Det gör ont i mig, men nej, de andra är bättre. Babbladi, babbladoda, det är jag. Ska jag fixa det åt dig? Ta två bananer. Carl Bertil. Va? Va? Jag måste nästan ställa mig. Ja, nu börjar vi ha. Men vadå, det är på riktigt en klassiker. En svensk klassiker. Vill du lukta på glöggen, pojke? Vad sa du att du gjorde, sa du? Det är baske mig det finaste jag hörde sen jag konfirmerades. Har jag närt en kommunist vid min barm? Ja. Min sjua går till... Nej, men till Aristocats. Ah! Ja, jag vet, jag har en favorit karaktär i den filmen. Han är med så lite, annars hade han fått mer. Det är han, advokaten George. Ja, George. När han dansar sådär. Ja, just oh, ja, George. Vår allra äldsta, bästa fan George. Jag märker ju att våran filmsmak är ju helt olika. Alltså helt olika, så det kommer ju bli spännande in i det sista. Gå till Totoro. Men du har ju inte sett den heller. Jag har sett Totoro 3-4 gånger. Vad handlar den om? Vad handlar den om? Det är ganska svårt att säga. Det är det. Det är det verkligen inte. Det är en liten en familj på en man, en pappa och två döttrar. Ja. Som flyttar in i ett hus med massa konstiga kryp. Och vart är mamman? Mamman är sjuk, hon är på sjukhuset. Ja. Jag behöver inte säga mer, du fattar, du hör att jag har sett den. Vi kan inte spoila allt heller. Nej, det kan jag inte heller göra. Sen kommer det en katt som ser ut som en stor buss och hjälper dem. Och sen kommer Totoro. Den är den är komplicerad. Totoro kommer ju faktiskt före kattbussen. Jag kommer faktiskt ge min femma till Lejonkungen. Oj! Det kommer du att ångra. Vilket citat kan du därifrån då? Ge mig några. Hit me up. Jag har inte sett den. Check! Vad handlar det om? Nej! För er där hemma, om ni inte har sett skolan på SVT, finns det kvar där? Nej, det gör det. Nej, de gjorde en filmatisering av den scenen. Ja, det är en parodi. Ja, otroligt rolig. Kan man se den någonstans? Nej, om inte SVT uppdaterar den. Det kommer ju säkert kanske ut igen dock. Det var kul. Ja. Min fyra går till Svärdestenen. Det är högt ändå. Ja, det är det. Du gillar när din film är lite tråkig. Ja, men jag tycker om den, det har alltid varit min lilla favoritfilm för att dels att den är gammal och det är bra karaktärer. Vargen tycker jag mycket om, han är inte med så mycket, men de här små karaktärerna. Kai tycker jag om. Topp 3 för tecknad film av mig. Ja. Trean går till Bernard och Bianca i Australien. Ja. Tycker jag mycket om. Det sved. Det sved. Kan exakt. Exakt samma! Det är som att jag är doktorn i den filmen. Och nu vänner, nu är det nära. Nu är det nära. Ta en bild nära på oss två. Nu är det jättenära. Att jag får huvudvärk. Ja, det är det. Spirit Away! Ja, ah, bra val! Oj! Prinsen av Egypten! Oj. Det var jag som kom på den filmen. Bra att du kom på den, för den har jag tittat på mycket i min ungdom. Men den är bra. Deliver us! To the promised land. Will you be somewhere where you can be free? River, deliver him there. There can be miracles. Det är jag som Rax. Och som vanligt så brukar jag ju bedöma det här på smak. Pris. Nej, det är ju gamla grejer. Jag bedömer det här på smak. På pris. Och på underhållning. Hey! Nu börjar jag. Totoro kommer på min tia. Ja, men så här, jag har inte sett den. Jag har inte sett den. Och det är inte en tia.
Alltså, rent objektivt är det inte en 10. Alltså, jag måste ju utgå från de här 10. Jag har inte sett den. Jag är inte så förtjust i manga. Men det är inte så mycket manga, alltså, så det är den anime. Jo, nej, men det är ju den snyggaste animefilmen du kan tänka dig. Jag känner noll för Asien. Nej, men alltså, vad menar du? Alltså, men om de heter någon sån där fickor och Machi Picchu och sånt där, då Spirited Away. Då glömmer jag, då är det inte för mig. Nej, okej, okay, men det kanske inte är så konstigt att jag sätter en nia på Pokémon. Pokémon. Och varför jag inte satte den sist är ändå för att min son har spelat mycket Pokémon Go. Eller? Ja. Och Vad är det? Men alltså, för att resonemangerna går ju obviously inte att ta in i kameran. Han bara går ju som sagt bara på känsla. Du vet vad det är. Ja, men det är ju Ash som samlar på Pokémon. Pokémon, för er som inte vet det, står ju, det är ju en förkortning för Pocket Monster. Förklarar du just alltså, nu för våra tittare vad Pokémon är? Nej, men skete, jag är ledsen. Men det blir ju här. Men alltså, nej! Den är ändå högst rankad av alla animefilmer. Du vet ju om att den här har vunnit Oscar. Ja, det vet jag om. Kommer, egentligen skulle jag vilja ha sett. Om de här animefilmerna inte hade funnits så hade den här kommit på en 10. Men nu får den en 7 bara för att... Det gillar du inte? Nej, men jag såg om den för kanske några månader sedan. Och den är så långsam. Ja, den är så... Alltså, det finns roliga karaktärer i den, men den är så... Det finns roliga långsam. Scener och roliga sägningar. Ja, det gör det, absolut. Och det finns den där introlåten gillar jag. Sen kan man scrolla förbi resten av filmen till när han drar upp svärdet. Ja, för den är så långsam. Ja, det är den. För jag har ändå tänkt att vi ska kolla tillbaka alla Disney-filmer med mina barn. Alltså från början och framåt. Spola. Den där tog mycket kraft från oss föräldrar att hålla liksom engagemanget vid liv. Även för barnen. Ja. Men vi fick ju peppa liksom. Ja, då den är pisstråkig. Jag fattar inte varför den är här. Men hallå! Djungelboken. Jag tycker det är en jättebra film. Men jag håller med om att den är, det här med ljudet, den är lite gammal. Det skär lite i hjärtat, men det får bli den här. Jag är förtjust i Bernard och Bianca. Men femte plats är bra. De bästa tecknade filmer genom tiderna. Jag tycker att de har en härlig relation till varandra. Vi körde mot rött där. Åh, det gör jag hela tiden, älskling. Nå, kom nu. Lejonkungen, på fjärde plats. Jag tycker det är bra, det är en klassiker. Ja, kanske lite uttjatad eller så här. Men det är därför jag tycker den var jobbig att lägga in, för att den var så här, den är ju objektiv typ en av de bästa här. Det största är väl egentligen att det är Jan Rippe och Peter Angmar som är. De gör ju Scar, Pumba och Timon och Pumba. Så otroligt. De gör ju hela filmen. Och jag ska villigt erkänna att jag har gjort en liten Joel. Jag har glömt bort att vi har Karl-Bertil Jonsson. Ah! Vad sa du att du gjorde, sa du? Så att, ja, men den får hamna på en tredje plats ändå. Men tycker du att det känns bra? Jag tycker att det känns den bra. Den får ju prispall, får den. En svensk klassiker också. Ja, det är det verkligen, som alla ser minst en gång om året. Ja. Och var det Tage Danielsson, säger du? Ja, och han kör också berättarrösten. Ja, otroligt. Ja, också snyggt filmad. Filmad är den ju inte, men... tecknad. Ja, tecknad. Vad hade du för kamera då? Jag tar den. Otroligt snyggt tecknad. Det här kommer jag med dig där inne. Då står det alltså mellan Aristocats och Prinsen av Egypten. Och jag kommer göra så här. Förlåt då. Anta mig att den inte kommer på en etta, men Aristocats alltså. Får min etta. Jag tycker att den har allt. Den har ju romans, väldigt roliga karaktärer, men det bästa är Madame som ropar på sin advokat. Ja! George! Yes. George! Hur kan det vara mig? George! Det är så sjukt att det gör alltså, att den vinner. Men det är bra! Även prinsen av Egypten. Budskapet! George! Alltså, när du hör George! Och han dansar. Alltså, det är kul! Är det någonting med att de är så äldre också? Ja, men det, alltså... Det gör allt. Ja, men jag gillar det där också, så här, det är lite fina, hon duchess är liksom fint och hon får mjölk. Det är sjukt att Thomas Duchess. Duchess. George. Så att den här leder. Prinsen av Egypten leder. Ja, kan man säga. Den leder jättestort. Ja, det är... Sätt en 10 på den så har den svårt. Så
Du kanske är en förlorar. Mm. Och jag, alltså, jag måste bara kolla vad som finns. Mm. Nej. Som att vi inte har pratat om den här. Nej, men jag måste bara, det här är ju viktiga saker. Ja, det är det. Min tia kommer att stå mellan Svärdet i stenen, Djungelboken och Aristocats. Alltså, jag visste det, jag tänkte säga precis. Jag tror att din tia går på den här, tänkte jag säga. Men jag tror nu... Det blir fan en tia på Djungelboken. Jag har traumatiska upplevelser från Djungelboken. Från vilken scen och varför? Är det Sherry Khan eller? Nej, det är ju liksom slutet. När Mowgli ser flickan som sjunger. Ja, att hon är 12 år och han är 11 och de ska... Nej, jag kommer ihåg när jag var liten att jag tyckte det bara blev för mycket känslor bara. Jag kunde inte se det. Du satt där och grät. Ja, det blev för mycket. Det blev för verkligt liksom. Det har varit en film om djur och talande djur. Helt plötsligt så blir det liksom att han träffar en riktig människa. Och liksom, det blev bara obehagligt. 9. Svärdet. Är det svärdet? Eller ska jag välja... Ja, det är fan svärdet i stenen. Ägg. Det är bra. Ja. Mycket bra. Aristocats. Nej. Ja, men har du märkt att jag har också, du vet, allting som är gammalt. Det är liksom det ryker. Ja, men det säger jag, håller med här. En 7, 8. Ja. 1. Micke, du och jag, alltså verkligen. Så att vi håller med varandra om Aristocats. Alltså den har George, men vad mer har George? Så att jag är en etta då. Alla är så, åh, fan, Bernhard och Bianca, den ryker ju. Alltså, nej. Fy fan, den skulle jag nästan kunna tagit efter. Fan, svärdet i sten är ju bättre än den. Det sved! Det sved! Vad väljer vi som sexa? Åh, kan det bli den? Mm. Vilken då? Det som man har talat sig så varmt gott. Ja, nej, det blir fan den! Pokémon-filmen! Nu tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. Jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Ja. Pokémon. Jag ska fånga flest. Nej, det är inte där det kommer. Jag ska leta från stad till stad efter Pokémon. Så får jag se fast grad för grad var kraften kommer från. Pokémon. Pokémon. Det är du och jag. Tillsammans blir vi ett lag. Pokémon. Åh, min bästa vän. Pokémon. Jättemycket träningsverk. Carl Bertil på en femma där. Ja, det är ändå helt okej. Ja. Det är inte så. Kolla, lägger man ihop era så är ni lika illa som jag. 4. Bästa film. Innan precis innan prispallen ramlar på målsnöret. Oj. Så bra film. Supermysig. Satt igång med den så många gånger. Det är så här perfekt film att se alla lägen. Man kan zona ut och in. Det är asnice. Behöver inte vara så jäkla mycket konflikt. Det är as. Man får nostalgia sig tillbaks till när man själv var barn. Och får känna bara liksom hur magisk världen var på den tiden. Min granne Totoro. Min granne Totoro. Har du ens sett den? Vad handlar den om? Den handlar om två stycken barn. Men har de inga föräldrar? De har en man. En pappa. En pappa. Har de ingen mamma? Jo, de har en mamma. Du säger bara samma som sjukhus. På sjukhus. Och sen kommer Totoro och sen kommer kattbussen. Va? Jag har Spirited Away. Jag har Lejonkungen och jag har Prinsen av Egypten. Och vi är lika där. Vi har två stycken på topp 3. Nu kommer vi nog skilja oss, tror jag. Mm. Men vet du vad? Lejonkungen blir min tredje bästa. Men det är för att den är ju objektivt typ en av de bästa filmerna i världen. Inte bara tecknad, utan en av de bästa filmerna som någonsin gjorts. Så är det faktiskt. Men den är lite för uttjatad. Och jag vill gå vidare i livet. Mm. Liksom. Nu står det alltså mellan Spirited Away och Prinsen av Egypten. Ja, det är på. Åh, vad svårt! Nej! Vet du vad? Prinsen av Egypten vinner. Oj! Den vinner. Jag gillar när det är fett alltså. Och mycket den är fan bra. Fet. Mycket bra. Den är fet. Spirited Away, så jävla nära tvåa alltså.
Två bro. Check. Och var du också på två? Ja, som man ser nu, vi behöver inte ens räkna ut detta. Vet du vad den har också? En annan låt som den har. Nej. You're playing with the big boys now. Playing with the big boys now. Här har ni listan, ja. Ja, här har vi den. Ja. Heta som en bastu. You're playing with the big boys now. Sen går den upp. You're playing with the big boys now. Om du ska kolla på tecknad film i helgen, då är det Prinsen av Egypten eller Spirited Away. Eller om du vill se den tredje bästa, då är det Lejonkungen. Mycket bra, vad ska du göra nu? Ni ska gilla och prenumerera på den här videon. Och sen får ni gärna kolla in våra grejer. Vi har lite YouTube-kanaler, Instagram, posts. Joel och hans kompisar har också en kanal. Gå in där, sök tre, på... Tre kanaler. Tre kanaler? Tre YouTube-kanaler. Tre YouTube-kanaler. Ja, och Instagram. Och sen Instagram. Och så Snapchat. De har Snapper Jackie. Podcast. Podcast. Ja, och sen så Snapchat. Jag tror de har skrivit TikTok. Bok. Bok. Böcker. Två stycken. Just det. Kommer en tredje. Kortspel. Ja. Skriv kommentar. Vad ska vi lista nästa gång? Och vem vill du se gäst här i studion med oss? Hej då. Hej då. Hej då. Är det okej om du tar bort fixa med tavlan så här? Vi ja, absolut. Jag kommer göra det jättedåligt. Kul. Så. Nu är det snart ett år sedan. På sommarens sista dag som jag känner